inte där, han är där. Thank you.
fått lite resurser och tänder och en ljus. Jag kommer till kullarna. Fast Sorsan!
bus och lite sånt. Pappa, du har vilsen. Ja. Så vi börjar med att alla ledarna ska jaga barnen. Och när ni blir kullade, vad ska ni göra då? Banan. Och vad ska era kompisar göra när ni står som banan? De ska hjälpa. De ska hjälpa er i laget. Så skala er så att ni kan åka vidare igen. Och ni måste hjälpa era kompisar. Jätteviktigt. Okej? Okay? Så kör då. Åk ut. Håll er här i hörnan. Så får vi jaga er. Där kommer du. Där inne i båset. Vilket bås? Vad är din flaska då? Öppna då!
kör vi. Alla ledarna jagar barnen. Två med vi här. Var det jobbigt? Var det kul? Ja. Var det lätt att jaga i ledarna? Ja, det var lätt. Det kommer bli ännu lättare nästa år. Och nästa år blir det riktigt svårt för ledarna på taget. Och sen fjärde året, då vill ingen ledare leda kund längre. Det är standard. Så fort går det. Så fort går det. Ja, men alla ledarna kommer vara mycket sämre ner på skridskor efter fyra år. Jo, så ni kommer vara mycket snabbare än mamma, pappa och alla ledarna. Jo, men... Lita på mig, jag har gjort det här för några gånger. Okej, bra kört. Vet ni vad? Nu ska ni åka till mittstationen. Ta med klubborna. Om det är någon som förälder som vill ta över här och lära sig att vara ledare. Med kompisar, den är det bästa, okej? Okay?
Titta, vi är nere
Vill du börja? Ska ni backa ner så börjar vi ner på början. Vad sa du? Jag börjar. Ska du börja? Men ni får båda vill börja verkar som. Jag vill också. Ska alla börja? Nu får du ett kämpa först här. Så ni får backa ner här. Kom. Alla ner här. Rumpan emot, kom igen. Kom, du får börja här nere. Här börjar vi. Ska vi börja så måste vi stå här. Så då. No.
massa mål här. Gjorde du illa benet? Ja. Var då någonstans? Här. Har du ramlat? Jag sitter mitt fel. Behöver vi gå och leta upp dina föräldrar? Ja. Behöver vi hitta dina föräldrar eller ska vi fortsätta? Jag vill hitta. Vi ska fixa.
pucken nu. Mamma och pappa då? Okay. Mamma är inte här. Hon städar hemma. Jag vill bara ta bort håret en gång. Så, kör. Nu ska du vara här, Felicia. Felicia! Alla samlar bak foten! Alla samlas! Yeah.
Bra kört! Nu ska vi vidare till nästa station. Kommer jag på här i mitten? Har du sett det, Malte? Titta nu, nu ska jag visa lite hur vi ska vara 2-2. Du får hjälpa mig lite. Ja, absolut. Vi ska vara 2-2, ska lägga ut klubborna så och så. Sen kommer jag vänta, Malte, kom. Då börjar vi här. Akta på er lite. Akta. Så kommer jag börja och köra 8 runt klubborna. Och det blir sväng där. Vi kör en high five med Malte. Vi kör Malte nästa, okej? Ska vi lägga ut då så att det är 2-2. Matte, kom. Vi kan köra här med Elia. Jag ska vi köra våra lär. Matte, ska du ut din klubba? Lägg din klubba där. Här. Vill du köra? Vill ni två köra? Ja. Ja. Men lägg den. Kom här. Lägg där. Lägg där. Så här kan vi göra. Nej, inte där. Här, kom. Du kan köra där. Kom där. Lägg klubban där. Ja. Så börjar vi här borta. Kom. Här. Vänta, vi får köra varannan. Varannan. Kör åtta. Runt där. Så får du vänta här. Kom. Ja, och runt tillbaka där. Kom här. Här med domlar. Nu, vi ser du där. Kommer alla klubbar? Ja! Vi kan vara med här. Ja! Vi är redo. Ja, kommer vi! Nu ska vi köra här, vart är klubban? Här! Klubban här! Det är bra! Kom här, klubban här!
Lägg ut gubbandet. Så. Är ni tre stycken här? Ska ni vara tre stycken? Ja, där. Malte kan köra där. Kom Malte. Försök att kulla dem. Försök att kulla dem två. Nu får ni vara med, för nu kommer han. Inte kliva över gubban. Kom Malte, kom. Kom hit. Vänta tills han är klar. Vi har cirklar då, runt den här stället. Kör hårt. Hallå, du kan inte vara. Hoppar över där.
Jättebra jobbat. Fattar det här att du ska jobba runt om, eller? Bra. Jättebra, kör hårt. Okej, vänta tills Filip har åkt runt det där. Så gör du likadant. Toppen, kör Jens. Kör. Yeah.
En till dag. Kan det då? Jag kommer komma varenda dag. Kan du se mig då? Jag vet inte om du är. Jo, jag kommer vara där. Varför filmar du alltid? Jag filmar. På träning. Ska jag göra det? Jag ska visa. Har du en filmar nu? Ja, det är Kom! Ja, vad kör vi? Här är nacken. Ja. Här. Ja.
efternamn? Hedlund. Och klubban lägger man bakom sig så man inte viftar och gör någon annan med det. I vattenflaskan. Alltså den är likadan som Alex, svart tejp och blad. Jaha, en klubba. Är den borta? Den är här. Men det går ju på, vet du, på XXL efter vi var där. Ja. Då hade ju den där Black Friday på de här. Ripcore. Ja. 590. Jag har här nu. Oj, det är bra. Det två sådana, gillar du dem när de har flex? Jag kan inte skjuta med dem. Det är ingen idé att försöka gå ut och dricka. Nej.